Tjena Bloggen. Gerald och jag, vi åker tåg. Och nu har vi fått åka i drömtåget där, trodde vi. Kolla, visst är det snyggt? Det är sån här tvåvåningståg. Och det har jag alltid tänkt att, jag vill åka sånt. Har du gjort det? Ja, det ser häftigt ut. Ja. Men nu sitter vi här och det var inte så häftigt som jag hade trott. Men snart ska det köra iväg. Jag har tänkt många gånger när man ska åka till Stockholm, varför får man inte åka de här tvåvåningstågen? Men nu är vi i Norrköping och ska till Nyköping och där går det. Det blir spännande. Ja, vi kanske återkommer. Vi får se om vi är helt hänförda av tåget. Då blir det ingen repris på det här. Men annars kanske. Men hej då. Vinka igen.